för Kyko sen igen. Och här kan det bli läge för Pitas! Som kommer i ett kanonläge. Cyprioten. Ja, riktigt bra det här. Andra bollen brukar vara lite svårare att försvara mot. Nickar ner i backen där Milosevic, tycker jag gör riktigt bra. Timingen är perfekt också i löpningen. En del till att få in den där, men väldigt bra gjort Pitta. Bra yta för Celina och Saleto. Så finns det mitt och kvar på väg. Modesto, det är offside, det är offside, det är offside, det är offside. Vinkat för offside. Många på Friends som inte observerade det. Tungflaggan kom upp tidigt dock. Ifrån den mycket erfarna assisterande domaren Mehmet Kulum. Ja, men det såg väldigt tveksamt ut där faktiskt. Fem minuter Djurgårdsspelarna att spela vidare med det här manskapet alltså. Här kommer mer ifrån AIK då. Och Bekirovic får en ny möjlighet att spela ut en till Pita som gör 1-0. 1-0 AIK, det är Ioannis Pitas, cyprioten. Får man kalla ett logiskt ledningsmål. Man har lyckats komma runt med mycket spelare. Bra inspel där och sen är han snabb i tanken med Bekirovic. Ingen offside den här gången. Och lugnt avslut. Det vinkas hejvilt från djurgårdarna på offside, men ingen offside. Nej, ingen offside. Om det inte är Dahl som är nere, men vaket där tycker jag Bekirovic. För det är lätt att man blir lite blind och tittar på något annat. Var i bollen? Han är snabbt uppfattade. Och Djurgården som hade sitt trippelbyte på gång, det kommer nu istället. Och de hade nog behövt en nästa. Då känner man ju att just det skulle kunna hända något sånt här. Här kommer mer för det är Modesto som spelar Celina. Och det är så nära, men Vidal Zetterström löser det där. Versant Celina. Han klarar sig med en snäv marginal, men det kommer mer här. Här kommer Ayari, det är 3-2 situation. Ayari lägger över den för Otieno. Och så räddar Vidal Zetterström. På den här kontringen efter hörnan, Erik Otieno. Match uppehållande räddning för Vidal Zetterström. Och istället Djurgården då, när det svänger åt andra hållet. Felix Va, många svarta på plats. Va. Papagiannopoulos emot honom. Och här Radetinac omkull. Tuffa kamper nu, Saletros. Derbykamper där nere. Det är spelare som fläker sig och har ont. Radetinac med krampkänningar. Och Ayari omkull. Ja, Milosevic irriterade. Mange Eriksson som kliver in och trycker till Ayari rätt ordentligt. Ayari som är smart här och ser bollen dyker upp till honom där. Och ser han direkt att här lägger den på yta. Och det är ett jätteläge. Man kanske passa. Hittas där också åt igenom. Den passningen är smart. Ja, det är en riktigt fin kontring av AIK. Ja. Bara en minut kvar till tilläggstiden startar. Såg jag en sexa där på fjärdedomarens skylt. Ja, titta på det här läget då för AIK i kontringen. Pitas avgör! Ioannis Pitas avgör med största säkerhet. Derbyt AIK 2-0 mot Djurgården. Och båda målen ifrån Dennis Cypriot som värvades in under sommaren i det ihärdigt värvande AIK under sommarfönstret. Nu står han på 5 mål i Allsvenskan på 7 matcher. Pitas 2-0 AIK Djurgården. Ja, vi pratar om kontringarna. Det här är ju en härlig passning. Bara lägg den på djupet så kan han löpa. Graciera, men kommer inte åt. Och sen är det ett väldigt kyligt avslut. Han fortsätter, men
Han har gjort mycket mål i Cypern, han gör mycket mål här. Det är en naturlig målskytt, det ser man. Han firar sig inte, han tar det lugnt. Vet vad han har. Widell Zetterström och så bara distinkt in med den. Detta ändå i sista minuten av ordinarie tid. Den kraften i benen, den kraften i avslutet. Ja, det är slut. AIK har vunnit igen mot Djurgården. Och vilken succé för Ioannis Pittas, cyprioten. Thomas Berntsen, Henning Berntsen. Ja du Jonas, du får springa lite där nere och försöka jaga rätt på honom igen. Men man förstår ju att han vill njuta naturligtvis efter att ha stått för båda målen i den här matchen. Och ja, men vi såg ju inte riktigt det här komma, Alec. Vi pratade ju om det inför den här matchen. Nej, vi var ju här i måndags och tittade mot Degerfors. Så det var ju inte bra fotboll. Långsamt, trögt. Såg inte vad de tänkte på, vad de försökte. Ta mig med till norra stå. Där vill jag börja. För AIK, våra sånger mot deras batonger.